bestämde den totala arean av en kub med volymen 512 kubikcentimeter. Så vi ska först titta på volymen är lika med x upphöjt till 3. Då har vi x upphöjt till 3 är lika med 512 kubikcentimeter. Då tar vi tredje roten ur till båda. Tredje roten ur. Så har vi x är lika med tredje roten ur 512 centimeter. Okej. Och arean, totala arean, area, totala arean säger vi där, är lika med 6 stycken är det. Alltså en kub har 6 surfaces, heter det ju engelska. Men 6 sidor ju, 6 sådana här. Så, och sen x upphöjt till 2. Så har vi 6 multiplicerat med, vi har ju den här. Den här kan jag skriva också 512 upphöjt till en tredjedel. Så har jag 500, min x alltså. 512 upphöjt till en tredjedel upphöjt till 2. Så om man tittar på den här 6 multiplicerar med 512 upphöjt till 2 tredjedelar. Är det totala arean. Så om vi tittar på här nu då. 6 multiplicerar med 512 upphöjt till parentes 2 dividerat med 3. Det är den som är bra 384 då. Aha, var det exakt allihopa? Okej, här kunde ni titta om det var exakt. Så 512 upphöjt till en tredjedel. Så var det 8. Okej, här är det 8. Så 8. Här är det ska vara 6 multiplicerat med 8 upphöjt till 4. Och sen har vi 6 multiplicerat med 64. Och så får vi 384. Vad blir det enhet nu då? Det är ju arean vi pratar om. Det måste vara kvadratcentimeter. Okej.